Jag heter Madde och idag ska vi prata om akustik. Häng med här. För att vi ska kunna höra ett ljud måste det finnas ett ämne, exempelvis luft. I luft färdas ljudet i 340 meter per sekund. Och nu ska vi prata med vår expert om vad frekvens är för något. En hertz är en svängning per sekund. Ju högre frekvensen är, ju högre blir tonen. Okej, då vet vi då vad frekvens är. Och vad är då decibel? Den lägsta ljudnivån som ett normalt öra kan uppfatta kallas hörbarhetsgränsen. Denna här är satt i nollpunkt i skala, där ljudnivån mäts i decibel. Och nu har ni även fått en inblick om vad frekvens och decibel är. Nu ska vi ta reda på vår resonans. Gitarrens ihåliga utrymme får hela gitarren att svänga med, så att tonen förstärks. Ljudvågorna leds först in genom ytterörat till trumhinnan. Trumhinnan börjar vibrera och vibrationerna överförs till hörselbenen. Sedan tolkar hjärnan signalerna. Man kan säga att ytterörat fungerar som en tratt. Tratten hjälper till att fånga upp ljudvågorna. Om vi sätter en hand och formar den som en tratt runt örat så hör vi mycket tydligare. Nu vet vi hur örat fungerar. Nu ska vi prata lite om ekos. När du ropar mot en vägg eller en bergvägg som inte är allt för långt bort, det är då du hör ett eko. Om avståndet till väggen är 170 meter så tar det en sekund innan man hör sitt eget eko. Ljudet har då gått till föremålet och sedan tillbaka till örat. Högtalare består huvudsakligen av en magnet, en spole och ett membran. Magneten är ofta en ringmagnet med en tapp i mitten. Över tappen har man trätt en spole som är fastsatt på tratt. Tratten fungerar som membran och är ofta gjord av papper och plast. När strömmen genom spolen ändras så rör sig spolen fram och tillbaka. Membranet kommer därför att vibrera i takt med strömändringarna från förstärkaren. Kring membranet uppstår då ljudvågor som kan uppfattas av örat. Nu var vi klara med det här avsnittet om akustik. Men kom ihåg att ljudet färdas i luft 340 meter i sekunden. Och att en decibel är lika med en svängning i sekunden. Tack så mycket och hej då!